Sådär ja, god morgon. Igår blev det ingen veda. Missade en dag, men idag så kör vi. Jag är på språng mot busshållplatsen. 5 minuter till den kommer. Ja, jag är på väg mot Platina-lokalen. Idag blir det en massa olika arbetsmoment. Jag var så stressad nu när jag gick ut så att jag fick inte dit den här selfie-sticken som jag brukar ha när jag går. Därför är det lite skakigare bild idag än vad det brukar vara. Och i förrgår, den senaste vedan som blev, det blev ju ingen igår, jag också rätt så skakig bild, då glömde jag den jävla selfie-sticken hemma. Men jag ska försöka bättra mig. Men igår i alla fall, då blev det ganska mycket videogrejer gjorda också. Jag ska börja göra lite tipsvideor på olika sätt. De ska göras klar de närmaste veckorna och sen ska de skickas upp en efter en. Så där, då sitter jag på bussen på väg mot Sandviken. Nästa. Västerberg. Mm. Nästa Västerberg, ja. Precis vad det är. Det var en sån här dubbeldäckare idag så att får man sitta högt och filma ut genom rutan. Ja, andra människor, de tittar ut genom rutan, de jag filmar ut genom rutan. Ja, så där, då var selfiesticken inkopplad, bilden lite bättre. Inkopplad, säger jag. Det heter väl inte att den är inkopplad. Telefonen är fastskruvad på selfiesticken. Kameran är fastskruvad. Någonting sånt. I helgen då blir det jäklar vloggat. Det där som försvann igår, det ska jag nog se till så att vi tar igen på fredag lördag när vi åker upp till Jukkasjärvi och spelar. Vi ska alltså ut på en resa på 12,5 timmar körtid upp. Sen ska vi spela 2 timmar. Ekens backe. Och sova. Och sen ska vi åka hem igen. Och på fredag kväll då spelar vi dessutom i Ockelbo. Så att jäklar, det blir en riktig lång resa i helgen. Jag är kanske inte hemma förrän framåt måndag morgon någon gång. Nu är vi i Kungsgården. Nu ska jag plocka Pokémons vid kyrkan. Så vi hörs om en liten stund. Nu har vi passerat kyrkan och jag sa att jag skulle plocka Pokémons, men det skulle jag inte alls göra. Jag skulle ta ett Pokéstopp vid Ovansjö kyrka i Kungsgården. Precis så är det. Ni som inte är härifrån och spelar Pokémon Go, ni... Ja, nu vet ni. Vid Ovansjö kyrka, där finns det ett Pokéstopp. Storvik är inte så jäkla roligt. Det finns ett Pokéstopp. Det ligger alltså på andra sidan järnvägen. Man får antingen gå runt typ 4 kilometer kanske det är. Kanske inte, kanske 2 i alla fall. Antingen där eller får man gå rakt över en massa järnvägsspår för att komma åt det jäkla Pokéstoppet. Och det gillar inte jag. Så att jag spelar inte Pokémon Go alls speciellt ofta. Det händer som nu då. Mina bollar tog slut helt och hållet häromdagen. Ringhilsta. Så jag fick köpa nya för en 10. 20 stycken för en 10. Jag orkar liksom inte gå omkring. Jag sitter på bussen och plockar de där stoppsen. Ja, det där som jag åkte förbi här. Alltså. Något annat ibland, men så mycket mer än så blir det inte. Ringhilsta. Men jag lyckades faktiskt plocka en Pokémon nere i korridoren vid Platina-lokalen här igår kväll. Det är intressant. Klockan här i bussen, den går lite fel, den är 19.18, men ser inte ut så ut. Nej, klockan är någonting typ
kvart över nio kanske på morgon. Och idag blir det ju heldag i Platina-lokalen från morgon till eftermiddag. Och ikväll då är det bilbingo i Gästrike Hammarby på Hammarby IP. Så vi ser. Det går där om det är någon som har tur och plockar rövan. Rövan som ligger på över 22 000 spänn just nu. Rövaren ska spelas ut inom 7 utrop, det vet jag, för jag utropar. Säger att då var jag framme vid det 7:e utropet. Så är det med den saken. Nästa. Promenaden. Promenaden. Det är där jag ska av. Och sen vidare mot våran Platina-lokal och sätta mig och fixa lite med låtar och video och grejer idag. Jag tror att han, Kalle Gustafsson, skulle dyka upp idag också. Ja, får vi se vad som händer där nere. Bilmetro i Sandviken. Sådär, då har man kommit av bussen och är på väg mot lokalen. Fint väder i Sandviken idag. Lite småblåsigt, lite småkallt, men ganska okej. Okay. Hörde för övrigt talas om att uppe i norra Sverige där hade de visst 3 plusgrader här i morse. Riktigt kallt. Och själv ska man ju upp dit på lördag. Jukkasjärvi, som sagt var. Man får ta med sig täckjackan då. Men det vet man ju aldrig hur vädret är i helgen. Det kan ju vara mycket bättre på lördag än vad det är idag. Men en täckjacka i baksätet på bussen, det skadar väl inte om den bara ligger där och inte blir använd. Bättre har den med sig än att man åker dit och inte har den med sig och går runt och fryser. Arbetet i Platina-lokalen slut för idag. Nu är jag väldigt stressad. Jag ska med en buss som går om typ 4 minuter eller någonting. Så nu blir det ut snabbt från denna lokal. Och får vi se om man kommer tillbaka hit någonting den här veckan. Ja, det kan bli en stund imorgon kväll. Fredag alltså. Före vi drar till Ockelbo. Vi spelar på Ninjas kök och bar imorgon kväll. Akustisk gig för en gångs skull blir det imorgon. Nu kom jag på att jag var så stressad ifrån den här ökla lokalen så att jag glömde att haka på mig när micken jag brukar använda. Ljudet kanske är lite annorlunda nu jämfört med tidigare i den här vloggen. Nu ska vi se. Där öppnar vi dörren. Åh, det är fint väder ute i alla fall. Bra. Så, nu är det stängt. Sol och fint då. Ingenting att klaga på egentligen, förutom att man nästan får kuta för att hinna med den där bussen. Hinner jag inte med den, ja, då hinner jag knappt vara hemma för jag ska vidare till bilbingo i Gästrike Hammarby ikväll. Och jag är lite osäker, fast det är jag som ropar. Och inte jag där när det ska börja, då blir det jäkligt svårt för dem att sätta igång med den där bilbingon. Idag har jag i alla fall fått 3 nya låtar inspelade. Inte mina. Inte egna låtar. Håller man nästan inte på med längre, men 3 stycken låtar i alla fall. Dagen börjar gå mot sitt slut och det blev inte mycket filmande på bilbingon i Gästrike Hammarby. Det blev så lite som 0 och ingenting alls. Men den här dagen har ju flyttat på ganska bra. 3 nya låtar inspelade och filmade nere i Platina-lokalen. Jag har lyckats sitta och planera lite mer kommande filmer som ska göras. Jag har inte gjort så jättemycket musik idag, men det kommer att komma efter helgen. Måndag, tisdag, onsdag måste jag sätta mig och jobba med den här trubadur-låtarna som vi ska jobba vidare med torsdag och fredag. Vi har alltså en trubadur ifrån Skutskär som ska komma till våran Platina-lokal och
spela in en hel skiva. Om vi hinner en hel skiva på 2 dagar, ja det får vi se. Men vi kommer att jobba med hans låtar i alla fall torsdag och fredag i nästa vecka. Nu är det så att fredag kväll då åker vi upp till Ockelbo och spelar på Ninjas kök och bar. Sen blir det en resa straight up to Lappland. Vi ska alltså till Jukkasjärvi och spela på lördag kväll. Och vi spelar alltså fram till runt 11 i Ockelbo fredag kväll då. Och Ockelbo upp till Jukkasjärvi, det tar enligt Google Maps 11 timmar och 40 minuter. Så att vi räknar med att om vi åker från Ockelbo då, klockan 23, då ska vi vara uppe i Jukkasjärvi ungefär 20 i 11 på lördag förmiddag. Men jag tror inte att vi orkar sitta och åka rakt upp utan paus. Så att det blir nog något stopp efter vägen, eventuellt en sovpaus också. Jag har ju inte körkort på våran Platinabuss, så att för min del så blir det bara att sitta och åka. Jag kan räkna med att det blir en hel del vloggande under de delar av resan som det finns ljus för det. Vi har ju också snackat lite grann om att göra en egen Platina-vlogg när vi är ute och åker också. Det kanske kan bli ett bra starttillfälle att ta den första turné-vloggen när vi åker upp till Jukkasjärvi. Vi kommer ha väldigt mycket att prata om under de där 24 timmarna då vi sitter och reser. Och sen hotell och grejer, ja, det finns tid. Visst gör det det. Men dagens vlogg, den är slut. Vi hörs och syns igen imorgon.